Fråga, vad är belöningen för att bjuda någon på iftar? Och svaret är, mashallah, profeten Muhammad a.s. har sagt i en autentisk hadith att den som matar eller bryter en fastandes fasta får samma belöning som honom utan att det minskar på hans belöning. Och den hadithen finns i Tirmidhi. Så Ramadan är verkligen en chans där man ska passa på att bjuda folk på iftar. Wallahu alam.